Hallå allihopa och välkomna tillbaka. Idag har jag East Capital med mig som gäster och vi tänkte prata om en ny fond som heter East Capital Sustainable Markets, Emerging Markets. Och för att göra det så har jag två eminenta gäster med mig och det är Peter Elam Håkansson. Du är ordförande i East Capital men också chef för investeringsverksamheten. Stämmer. Och så har jag Louise Hedberg med mig också som är hållbarhetschef. Välkomna. Tack så mycket. Tackar. Ska vi börja med att kort presentera East Capital kanske? Absolut. Vi har ju nöjet att fylla 20 år nu i år. Så att, ja. Jag har med en liten bild som visar vad som har hänt under den här tiden sedan vi började då investeringarna 1997. Så att vår första fond drog vi igång 98. Fokus på Ryssland och Baltikum. 2002 så började vi investera i Turkiet, Centraleuropa. 2005 öppnade vi vårt kontor i Moskva. 2010 de första investeringarna i Kina och Asien. 2013 investeringsteamet kom på plats i Hongkong. 2014 investeringen i Afrika, Mellanöstern och Latinamerika. Och sen 2015 kontor i Dubai. Så här sitter förvaltare på olika ställen. Totalt 29 stycken som förvaltar ungefär 25 miljarder i den här typen av spännande marknader. Emerging och frontier markets. Just det. Jag tror de flesta som känner till er, då tänker man det här området. Ryssland, exakt. Östeuropa. Men nu är det dags att go global. Är det läge för det? Ja, det har varit en lång process för oss. En global tillväxtmarknadsfond? Ja, vi har ju haft olika regionala strategier. Nu tycker vi att vi känner oss redo efter 20 år och ge oss på en global strategi på ett större sätt än tidigare. Vi började ju lite med en global strategi på frontiermarknaderna för 3 år sedan och det har gett blodad hand och tycker att det fungerar bra med att integrera teamen och göra en bra överblick över världen på det sättet. Ska man ha tillväxt? Eller varför ska man ha? Det är klart ni tycker man ska ha det, men varför ska man ha tillväxtmarknader i sin portfölj? Det finns så många skäl, men en viktig bit är ju att man faktiskt får exponering mot den del av världen som verkligen växer. Det är ju en stor del av världens tillväxt som sker i tillväxtmarknaderna. Det är också intressant nog värderingar som är betydligt lägre än vad de är i de utvecklade marknaderna. Det här är en graf som säger rätt mycket om den biten. Den visar ju då sen de senaste 10 åren, 2007 fram till 2017, hur är värderingen på tillväxtmarknader mot utvecklade marknader? Här ser vi då den mer vinröda linjen är världens utvecklade marknader, P12 på 17. Och här har vi då tillväxtmarknader 12,5. Och vi ser att fram ungefär till 2011 så är det en ganska perfekt korrelation. De ligger på samma nivå. Och sen drog ju de utvecklade marknaderna iväg. Och framförallt är det USA som har gått upp i värderingen här ordentligt. Medan tillväxtmarknaderna har legat kvar. Så det vi sett då egentligen de senaste 2 åren att intresset har kommit tillbaka till tillväxtmarknaderna. Och det här vill vi fånga upp nu ordentligt också. Att hjälpa investerarna att faktiskt investera i rätt bolag. För det är det sustainable-delen i den här biten. Just det. Kan ni berätta lite kort om själva fonden? Ja, Louise, vill du börja med sustainable-delen kanske? Ja, men absolut. Ja. Vi vet ju nu idag allihopa att vi har haft en fantastisk ekonomisk tillväxt under 100-150 år. Många människor runt om i världen har fått det väldigt mycket bättre. Men vi vet också vad notan för det här har varit. Att världen nu tampas med globala hållbarhetsutmaningar som inte är ett enskilt lands ansvar att ta ansvar för att lösa. Utan snarare en global sammanslutning och upprustning för att hantera hela globala utvecklingssituationen som vi ser idag. Vi har klimatförändringar, vi har vattenbrist, vi har social orättvisa. Vi har någonting som kallas digitalisering som ändrar på väldigt mycket samtidigt. Ja. Och vad vi vet med detta är att alla branscher kommer att behöva göra saker väldigt annorlunda framöver. Vissa branscher kommer inte ens finnas kvar i slutet av den här transformationen. Vi har ett globalt klimatavtal som kommer att hjälpa oss att transformera mot en mer koldioxidstyrd värld. Vi har 17 hållbarhetsmål som större delen av världen är överens om att vi måste nå före 2030. Det är så mycket saker som måste hända och som sagt alla sektorer kommer inte komma ut på andra sidan och inte heller alla bolag. Så vår roll som investerare är såklart att hitta rätt sektorer och bolag som kommer att finnas kvar i långa loppet och inte bara överleva utan verkligen trivas och växa och generera god avkastning. Så det är lite så vi ser på hållbarhetsfältet generellt. Och vi vet att sparare håller med oss. Vi vet att sparare tycker det är klurigt att förstå hur det funkar i tillväxtmarknader. Där har vi lång erfarenhet. Vi har gjort det i 20 år. Vi vet vilka frågor vi ska ställa, hur vi ska titta på olika relevanta materiella utmaningar. Och nu tar vi in allt detta i en och samma fond med
ett globalt fokus där gemensamt för alla innehav är god finansiell ställning, strukturell tillväxt, ansvarsfulla ägare och inte minst en förståelse för vad den här hållbarhetsförändrings- transformationsdelen kommer att innebära för dem. Men alla vill vara hållbara nu, känns det som. Mm. Vad innebär det här konkret? Liksom, är det ett vackert ord? Men hur jobbar ni med, eller kommer fonden jobba med sina innehav? Eller hur? Mer konkret, vad innebär det? Mer konkret innebär det att vi har utifrån de här alla regionala strategier som Peter beskrev egentligen alltid haft ett antal favoritbolag som vi har valt att ha en större position i, där vi tror på inte bara den finansiella möjligheten men också att ledningen och ägarna i de bolagen är framsynta nog att ställa om sina företag till hållbara affärsmodeller så att de anpassar sina handlar det om produktion så handlar det om ansvarsfull produktionskedja, smart användning av naturresurser, energieffektivitet och så vidare. Men det kan också vara bolag som faktiskt är en del av att leverera lösningarna på hållbarhetsproblemet. Det kan vara innovativa miljölösningar till exempel. Och alla de här kommer att samlas i den här fonden. Vi vill ju vara säkra på att vi investerar i bolag som kommer att finnas kvar. Mm. Och man kan lägga till också, det vi har jobbat med under många år, det är att försöka hitta de bolag som levererar varor och tjänster till den stora medelklass som håller på att växa fram i världen. Ja. Och det började vi med en gång i tiden i Ryssland och sen har vi ju använt samma tankesätt i land efter land vi har investerat i. Men här kan vi verkligen inte ha några som helst begränsningar utan här kan vi verkligen hitta de bolag som verkligen jobbar med det här temat. Och det innebär att det blir mycket IT, det blir mycket konsumentvaror, detaljhandel, fastighetsutvecklare och annat. Och det som är spännande är att många av de här bolagen som ser det här också, det är ju många duktiga entreprenörer. Du hittar de här bolagen som är oftast ägarledda men som fortfarande är väldigt engagerade i bolaget. Och ofta hittar du de så här, välskötta bolag på det sättet. Kan man påverka de här bolagen? Kan ni som ägare, absolut. Kan man vara aktiv? Absolut, och det handlar om att vara konstruktiv och aktiv på ett samarbetsvilligt sätt. Så vi kallar oss för aktiva ägare snarare än aktivister. Mm. Vi kan gå in och dra igång en dialog om ett särskilt område där vi tycker att det finns liksom potential för förbättring. Vi tycker inte att ni adresserar era utsläpp till miljön på ett tillfredsställande sätt och vi vet att det här är en fråga som oroar aktiemarknaden i stort. Tillser ni nu att ni snabbt får ner dem på ett trovärdigt och klokt sätt så kommer ni inte bara rädda världen, ni kommer också att förbättra er position utifrån ett internationellt kapitalmarknadsperspektiv. Det här är en fråga nu som integreras överlag i förvaltningsorganisationer överallt. Mm. Kostar det för ett bolag att göra fel så vill jag veta det i min modell så gott jag kan redan idag. Å andra sidan, har företaget en möjlighet att ha en starkare position till exempel på grund av att de redan har täppt till sina utsläpp eller redan jobbar väldigt energieffektivt så kommer ju de ha en bättre position jämfört med sina konkurrenter som ska börja hela den här omställningen mycket senare. Så det är de här riskerna och möjligheterna vi vill hela tiden försöka identifiera och integrera i våra beslutsunderlag. Ja. Så det här är inte någon sak vi lägger på i efterhand utan det är snarare vilka risker och utmaningar finns här och hur ser vi det som ett plus eller minus i vår syn på bolagets långsiktiga utveckling på börsen. Och vår erfarenhet visar ju att välskötta bolag överlag också genererar bästa avkastning och det är det som är vårt mål här just det, varje absolut. Dag. Men du var inte inne på det Peter, det blir vissa branscher i den här fonden som man hämtar mer eller investerar mer i. Mm. Berätta lite om det. Det är ju verkligen så att om man tittar på lång sikt, vad som ger högst avkastning, det vill säga return on equity för bolagen, så kan vi se ganska tydligt att de bolag och de branscher som ger bäst avkastning och stabilast avkastning över tid, det är IT-sektorn, det är konsumentvaror, det är detaljhandel, det är hälsa, det är utbildning, den typen av intressanta teman. Och de är ju då väldigt mycket kopplade då, som jag nämnde, den här globala medelklassen och det blir en intressant strukturell tillväxt i de här branscherna också. Det som är svårare att investera i, som är mycket mer, ska man säga, variabel return on equity, det är ju råvarurelaterade branscher till exempel. Ja. Och där finns ju många problem och en av dem just att det är då över tid mycket lägre avkastning också. Det är spännande. Kan du lyfta fram något exempel, något intressant innehav som kan tänkas dyka upp? Ja, vi har ju ett spännande här som jag tänkte hoppa till här. Det är det här BYD, Build Your Dreams, i Kina som är då
det ledande elbilsbolaget här. Okay. Och faktiskt producerar mer bilar än vad Tesla gör. Och det är inte så känt egentligen att de gör 62 000 bilar, Tesla gör 51 000. Och det här är då, de ligger långt framme när det gäller elbussar också. Det är väldigt stort i Kina med elbussar. Ja. Ungefär 25% av bussarna i städerna är numera el. Och sen har de även börjat med lastbilar. Och här ligger de långt före Tesla på den biten. Värderingarna ligger då P-talsmässigt ungefär som världsindex. 16,5 gånger vinsten. Och stark vinsttillväxt. Och det är precis den här typen av bolag. Det är också en ganska stor skillnad mot Tesla. Eller hur? Ja, ja, jag vet inte ens vad siffran blir, men den är hög. Ja. Och det är sånt här som är kul. Det är det man hittar. Och det här är ett exempel på bolag som vi då fångar upp då, som vi tycker är bättre att äga än kanske något oljebolag eller klassiskt bilbolag. Det här är verkligen något som visar framfötterna. Okay. Spännande. Vilka är det som ska förvalta den här fonden? Ja, det är ett team effort som alltid när vi gör våra saker. Jag som investeringsansvarig kommer vara slutgiltigt ansvarig för det hela, men framförallt är teamet i Hongkong som kommer att göra det här. Det är Adrian och François och Dimitri i Hongkong. Under ledning av Adrian, och sen har vi då teamet i Moskva, Jakob och Tim, och även Emre i Dubai. Så att det är verkligen våra förvaltare som finns över hela världen. Och det är det som är spännande. Det här är ju verkligen aktiv förvaltning. De är nära bolagen, de är ute och besöker bolagen och de kan investera exakt i vilket läge, inte vad index innehåller. Spännande. Det är väl det som skiljer vår fond då kanske från en traditionell tillväxtmarknadsfond, att vi har ett bredare mandat. Vi har möjligheten att investera i framtidens tillväxtmarknader, de så kallade frontiermarknaderna, men också de lokala A-aktierna i Kina, där vi också ser den här otroliga kapprustningen nu på de här innovativa miljölösningarna. Vi har över 350 bolag noterade på Fastlandskina som jobbar bara med bättre luft, bättre vatten, avfallshantering, elbilar och så vidare. Alla de här sektorerna som kommer att behövas, inte bara i Kina för att lösa deras miljöproblem, men som kommer att bli de här globala världsledarna inom sol och vind och egentligen allt som kommer att behövas i den här omställningen till en mer hållbar värld. Just det. Spännande. Fonden heter Sustainable Emerging Markets. Det är East Capital som är fondbolaget. Stort, stort tack för att ni vill komma hit och framförallt stort grattis till 20 år. Tack så mycket. Tack.